2. Kör! Logisk ledningen 1, tummen 2. Följer via spåren när det gör 3 Don Cherry som är uppe som 2. Där bakom som tredje hittas 2 Sune, 4 Hamras Kelso avslutar med lucka. 1 tummen 2 upp snett utvändigt, 3 Don Cherry som provar att överta ledningen med varvet kvar till mål. 2 Sune följer med bakom i ryggarna. Sedan följer luckan ner till 4 Hamras Kelso. Så ser det ut med varvet kvar till mål. Ledarskiften när 3 Don Cherry tar över ledningen för invändig 1 tummen 2. 2 Sune testar nu på utsidan, kommer i andra spår. Luckan finns fortsatt ner till 4 Hamras Kelso som avslutar fältet, har nu mindre än varvet kvar. 3 Don Cherry provar att utöka sina metrar ner till konkurrenterna. Följer invändigt, gör 1 tummen 2, har 2 Sune på utsidan. Så nu kopplar greppet om andra platsen. Luckan finns ner till fjärde och avslutande 4 Hamras Kelso. Där framme så är det 3 Don Cherry som leder upp som tvåa. Fortsatt 2 Sune för 1 tummen 2. Avslutar med lucka. Det gör 4 Hamras Kelso som har börjat hämta in metrar. Men där framme så är det 3 Don Cherry som sticker undan från konkurrenterna. 2 Sune tar upp jakten. 3 Don Cherry som snart ska upp för 500 meter passering som tredje häst. 1 tummen 2. 4 Hamras Kelso avslutar. 3 Don Cherry upp mot halvvarvet. Klockar 500 meter till 3.10. 3 Don Cherry fortsatt meter. Luckan ner till 2 Sune. Som i sin tur har luckan ner till 1 tummen 2. När kontakt för 4 Hamras Kelso. Som fortsatt avsluta fältet. Det har en bra bit fram till ledare 3 Don Cherry. Vilma Järnberg som har stuckit undan för Hedqvist 2 Sune. Längre ner i fältet fortsatt som tredje 1 tummen 2 4 Hamras Kelso. Som fortsatt avslutar när kvarsen ska in i slutsvängen. 3 Don Cherry fortsatt med klar ledning här vid slutsvängens ingång. Där bakom 2 Sune som fortsatt tar upp jakten där bakom befinner sig som klar 2. Följer längre ner, det gör fortsatt 1 tummen 2, 4 Hamras Kelso finns med i ryggen. Denna duo gör upp om tredje platsen, men just nu är det 3 Don Cherry som har klar första plats. Luckan finns ner till 2 Sune som fortsatt tar upp jakten där bakom. Har dock många, många metrar att hämta in. Lika stor lucka finns ner till 1 tummen 2, 4 Hamras Kelso. Sistnämnda avslutar fortsatt fältet. Näckbarsen snart ska inför upplopp. Det är 3 Don Cherry som håller upp ledningen. 2 Sune finns med bakom som tvåa. Fortsatt lucka ner till 1 tummen 2. Avslutar i Dennis rygg. Det gör 4 Hamras Kelso. Men Vilma Järnberg kommer in vid upploppets början. 3 Don Cherry i fortsatt överlägsen ledning. Luckan finns ner till 2 Sune som alltjämt tar upp jakten. Via andra spår längre ner 4 Hamras Kelso. Som utmanar om tredje platsen. Där finns invändigt 1 tummen 2. Men om segern är det klart. Hon tar en målfotoselfie trots allt. Vilma Järnberg som har stuckit undan. Hon har mindre än 100 meter kvar till mål. Och ser inte ut att bjuda in sina konkurrenter något extra. 3 Don Cherry har stuckit undan. Och som sagt målfotoselfien. Den är klar för Vilma Järnberg. 3 Don Cherry.